Hallå, okay, ska jag berätta vad som hände med när jag var på ICA? Ja, jag vill höra det nu. Mm. Du skulle berätta det förra veckan. Ja. Du hann inte med det, så jag har ju fått vänta nu på den här informationen i en hel vecka. Ja, jag la ju ut på min story faktiskt, på min Snapchat. Mm. Men du kanske inte kollar på den, tror jag. Eftersom att du inte visste vad jag pratade om när jag sa att det hände grejer på ICA. Så. Jag kollar ibland, men... Det där har jag missat faktiskt. Ja, det var ändå kul. För där la jag faktiskt ut och frågade folk så de fick skriva sin åsikt angående det här också. Så det som händer är att jag är och handlar på ICA. Mm. Jag betalar i kassan, ska gå för att börja packa mina varor och inser då att jag glömt påse. Så jag bara såhär, åh nej, för det här var, det var ganska mycket grejer så jag måste ju ha en påse. Så att jag säger där då att jag glömde påse, liksom säga. Och så... springer jag. Först tänkte jag hoppades att hon skulle säga typ, ja men du kan ta en. För det var nämligen tre då i kön. Så jag var tvungen att ställa mig längst bak. Så att jag blev den fjärde personen i kön. Den ena personen, första personen höll ju på att betala då. Så det förstår jag att inte han, alltså att hon kunde ta mig kanske framför honom. Nej. Men ja, och då förstår jag också att han inte kanske lät mig gå före. Men de andra två, de kollar på mig då. Jag ser att de hör att jag har glömt på sig. Men ingen erbjuder sig att jag ska typ gå före eller någonting. Så att jag får ju stå i kön för att den här påsen. Och det sjuka är ju att de kan ju inte ens packa sina saker förrän mina grejer är borta från bandet. Exakt. Men de verkligen bara kollade och sen gjorde, alltså så här, ja. Och även hon i kassan hade egentligen kunnat typ så här, bara, du får gå före för att, alltså jag ska bara ta henne först innan jag... eller bjuda på en påse. Ja, men alltså, liksom... de kanske inte får det, men det har inte mig så många gånger att de bara, vill bjuda på den, ta den. Ja, men exakt. Ja. Typ. Och jag inte så att jag förväntade mig att jag skulle få det, eller att jag förväntade mig att få gå före i kön. Men det var bara typ fett stelt att bara stå där i kön, medan mina saker ligger där borta och väntar på mig. Men helt ärligt, alltså det är ju, man måste ju fortfarande tänka lite på en optimal situation. Alltså det där tycker inte jag... Jag tyckte det var lite konstigt. Alltså tänk att det var ännu fler i kön. Hade de fortfarande bara gå och ställa längst bak för att du ska ha en påse. Och sen så stannar vi upp bandet här på ena sidan. Ja, så det bara finns ett band liksom. Ja. Där grejen kan rulla på. Jag tyckte det var lite, kändes så konstigt. Och att de två framför mig, alltså inte ens... Alltså, jag själv hade ju verkligen låtit någon gå före mig. Men gud, alltså, det är typ en självklarhet. Mm. Och jag la ut och då frågade om det här på Snapchat. Och jag sa ju verkligen att det är inte så att jag förväntar mig, alltså, så här, att jag ställer mig i kö, det är inga problem. Men jag tyckte bara att jag själv hade aldrig gjort så. Typ. Nej, men också så här, då kan inte du bara få ta en påse då och packa dina saker och ställa det längst bak med din påse så att de kan använda två band åtminstone. Det hade varit en sak. Mm. Precis. För att annars blir det som att du står där och har skapat en jättejobb... Eller det blir en obekväm situation för dig att du känner att du förstör för alla de andra. Exakt, precis. Liksom. Som tur är här så kom det någon och öppnade den andra kassan. Så då kunde jag köpa en påse. Ja, då, så att det är den andra kassan. Men jag tyckte det var lite konstigt av. Så jag lade ut min story och frågade. Och verkligen alla, det var inte en enda som sa... Alltså alla sa verkligen att... det var idioter då som var framför mig i kassan som inte lät mig gå före. Att alla de, alltså alla som svarade på min Snapchat, de sa att du hade lätt gått före. Eller hade jag jobbat i kassan hade jag sagt att du fått den. Eller att jag hade tagit dig först eller liksom sånt där. Ja. Så att det var ändå inte helt, jag var inte helt ute och cyklade med mina tankar. Utan folk tyckte verkligen att jag ändå hade rätt när jag sa att jag tyckte det blev konstigt. Ja, jag tycker verkligen att det blev konstigt. Alltså, jag är ganska så här bra på att ha många saker i huvudet och glömma påse. Ja. Alltså, på riktigt. Ja. Och jag har aldrig behövt ställa mig längst bak i kön för att... Nej. Nej, men jag tänker, tyckte det var lite så här, ja. Ja. Så att, Nej, ja, märkligt. Jag hade verkligen låtit dig gå före. Ja. Betala en jävla påse. Ja, jag med, ja. Alltså det är dumt att de inte har, eller jag i och för sig, man behöver inte på kontanter ändå. Jag tänkte att så här, om hade de kostat 5 eller 10 kronor istället för så 3 och 7, då kanske man bara kunde bara, men här har du en 10 och så går man. Ja, alltså, ja men precis. Men man har ju inte kontanter ändå. Men nej, precis. Gud, finns det ens mynt längre? Det gör det ju, va? Ja, det gör det. Ja, det gör det ju fan. Någon gång har du varit med om att någon står i kassan och ska så här, stoppa i sig mynt i den här grejen. Men i alla fall, hej och välkomna tillbaka till... Kan du relatera? En ny vecka, nytt avsnitt, tjoho. Vi sitter här igen. Ja. Jättetrevligt. Jättetrevligt, och det blir bara mörkare och mörkare ute. Och jag tycker det är mysigt.
Mm, men alltså, jag kan typ hålla med lite ändå att det är det. Förutom när jag ska gå min kvällspromenad med Millie, att jag typ inte inne gör det där längre. Liksom, utan jag vill gå för att det blir mörkt och det är inte upplyst där jag går. Men i skogen så. Ja, nej, jag börjar känna av faktiskt att jag är lite mörkrädd. Jag är lite mörkrädd ju. Ja. Ja, och jag har, nu börjar jag ju märka av det igen. Vad är det med mörkret du tycker är läskigt? Att, det, att jag inte ska se att det är folk som ska mörda mig. Typ. Exakt, ja, men jag håller med. Jag är faktiskt också lite mörkrädd. Jag är fan mörkrädd i mitt egna sovrum. Mm. Jag tror att jag ser det, eller att det ska komma demoner. Men jag fattar inte att det inte är någonting man växer ifrån. Kan inte du berätta om den här fotgrejen? Jo, just det. För just alltså, jag just kan det. Inte hålla mig nu, du måste berätta. Det här skulle du också berätta förra veckan. Men det är inte så intressant. men det är en fråga till dig. För att du har ju ADHD. Ja. Mm. Och det finns en grej som jag har gjort, alltså så länge jag kan minnas. Det var absolut värre när jag var yngre, vill jag ändå påstå. Ja, det var det. Men jag vet också att folk har påpekat att jag gör så här. Och att det är någonting som är så gulligt eller någonting som är lite så här. Varför är du så gullig? Typ så här. Så därför så, ja, men jag har aldrig vetat vad det beror på. Mm. Och det är att om jag typ lägger mig i sängen, särskilt när jag lägger mig i sängen efter en lång dag, oavsett om jag är själv egentligen eller om jag är med en partner, så ligger jag så här med mina fötter. Alltså gnider mina fötter mot varandra. Jag vet vad du menar. Oj. Exakt så. Exakt så. Ja. Okej. Och det här, det har jag bara trott är typ som så här något litet tics eller någonting som jag gör för att jag tycker att det typ är mysigt. Jag brukar kalla det att jag mammar, tror jag. Eller så här, gud, det låter jättekonstigt. Men du vet så här, när en katt på täcket så här kurrar och jag trampar så här med sina fötter. Ungefär så känner jag att jag gör för att jag tycker att det är mysigt. Som när en katt kurrar och bara liksom så här. Så. Men sen så fick jag upp på TikTok att det här tydligen är ett tecken på ADHD och att det kallas swimming feet, tror jag. Så kolla. Ja, swimming feet. Mm. Ja, och att det tydligen är en ADHD-grej. Så att, då tänkte jag att du kanske också gör så med dina fötter. Gud, alltså nu när du sa det så det är någonting jag kan göra. Ja, men det är ingenting jag tänker på att jag brukar göra. Men jag vet ju nog att jag kanske gör det utan att tänka ibland. Eller något. Jag vet inte om jag kan säga det här. Men det var ett tillfälle som jag låg i sängen med en kille som jag så här, dejtade lite. Eller så här, som jag träffade några gånger. Okej. Okay. Och känner hur jag börjar hålla på så här, mina fötter. Ja. Och bara, det här är så jävla skumt. Vad håller jag på med? Så jag vill verkligen tänka till flera gånger att inte ligga så här med mina fötter. Alltså förstår du, på den nivån är det. Men jag har, alltså, och där var också några år sedan med den här killen. Och det här har typ försvunnit bort med åren. Alltså en annan sak jag dock gör, som jag kan tänka på alltid typ när jag och Johannes ligger och kollar på film. Han har aldrig sagt någonting om det här, men jag kan ju verkligen säga, nej men ligg still typ. Mm. Det är för att jag gungar och rör på mig, eller typ så här, håller på och alltså spänner kroppen liksom konstant. Alltså och slappna av, spänner, slappna av. Och typ ligger. Det är ju en ADHD-grej väl? Ja, det tror jag. För att alltså hela tiden när vi ligger så typ till och från, jag kan ju liksom hålla på också typ spänna mina skinkor. Alltså, och det är någonting jag gjort sedan jag var liten. Alltså, det är jättebra. Okay. Men alltså, jag bara spänner till och sen släpper jag. Och så typ såhär, alltså, vänta, ser man? Ja. Så, det blir så. Och så där kan jag ju ligga så att det blir, jag ligger och gör så blir det att jag ligger och gungar lite. Det är som att du ligger och juckar. Ja, men så här, jag vet inte vad det är. Och jag gör ju det liksom hela tiden. Alltid typ om jag ligger själv och kollar på film så ligger jag så här gungar eller typ spänner och slappnar av, spänner och slappnar av. Och typ så här. Alltså jag gör det hela tiden. Det har fan inte jag märkt med dig. Nej, nej, det är jätteofta som folk alltid bara säger till mig, ligg still! Jaha. Typ, ja. Jag kommer... Gud att jag aldrig har tänkt på det. Ja, nej, var jätteirriterad på det. För att hon hon var hela tiden bara, jag kan ligga still. Det där är väl säkert en ADHD-grej. Man brukar ju prata om det, kommer jag ihåg, när man var ung och gick i så här låg- och mellanstadiet. Mm. Att de killarna med ADHD satt och vickade på stolen och så här. Såna grejer. Ja, precis. Ja, finns det något mer sånt där roligt som man gör? Alltså, jag har ju inte ens ADHD. Så att... Nej, alltså, jag kan sitta och hålla på med mina fingrar. Alltså så här, jag typ så här med mina fingrar. Ja, det är ju märkligt. Men det är som att istället för att... Alltså, det är ju, det är som att jag har en handske på mig och vill typ så här bara... Ja, du, alltså det här har jag tänkt på nu. För att det är ju... Oh, gud, vilken överdriven reaktion tycker alla här nu. Men alltså fy... Oh, det finns
min alltså absolut största fobi, eller säger man fobi när det är någonting man bara tycker så otroligt äckligt. Ja, jag klarar inte av. Ja. Man ska inte slänga med sådana där ord. Det kommer liksom nu till hösten och vintern blir av. Jag klarar inte av att ha fingervantar på mig. Har jag fingervantar på mig så är det ungefär som att klä på en chihuahua-skor så att den inte vill röra på sig. Alltså, vill inte röra på sig. Ja, fattar. För problemet för mig och fingervantar, det är att när ett finger nuddar ett annat så här, den känslan med just sån här tunnare fingervantar, du vet, den är så vidrig. Alltså det går kalla kårar från fötterna upp i hela nacken. Alltså jag blir så här, Oj. Och det finns ingenting annat som ger mig den känslan som fingervantar. Och jag har börjat tänka på det här nu för att det börjar bli kallare ute. Mm. Och alltså jag får rysningar av bara tanken. Men gud. Det är ju på en sjuk nivå. Ja, det där har jag typ aldrig hört om innan eller typ känt själv. Jag kan dock hata att ha vantar på mig för att jag hatar att inte kunna... När man har fått ett hår på läppen eller någonting så ska man ta bort det med vantar. Alltså, så här. Mm. Det känns på att man blir lite mer begränsad med handskar alltså, så, när man ska göra saker. Det kan jag få panik på. Och konstant liksom, hela tiden vill jag ta mig dem. Och så, men jag klarar inte av det. Jag klarar inte av att hålla hand med någon med fingervantar heller. Jag vet inte, det här, alltså jag hör ju själv, det här är helt sinnessjukt att jag kan ha sån här, alltså, gud, förlåt, men jag tycker så jävla jobbigt bara att tänka på det. Ja. Och jag undrar genuint om någon annan känner igen sig i det här. Det är ingenting jag lider av, snälla någon. Men det låter ju som att du lider. Vidrigt. Ja, men det, jag vet inte, folk kanske kommer att tycka att jag är jätteöverdriven, men alltså, jag svär. Men du känner ju så. Fruktansvärt. Men jag vet vilken känsla det du menar. För att jag satt och precis och tänkte på det. För det är någon grej jag också får sån där. Att man bara känner så här. Alltså, jag kan inte förklara känslan. Men jag vissa fattar. Har ju sånt. Jag tror att det går att jämföra med om man skriver med en krita på en tavla. Och ja, men grejer. Lite sådana. Det har jag inte lika svårt för. Det har jag svårt för. Men det var någonting liknande jag har. Det var någonting som hände. Som något sånt där ljud. Eller som gjordes. Ja, gud. Det är alltså när jag typ om jag drar med mina naglar mot någonting som är så här en sån där du vet svart tavla, du vet när man målar krita på till exempel. Alltså mot något sånt typ av material. Jag kommer inte ihåg när det var. Det var nu för några dagar sedan jag gjorde det för jag behövde. Just det. Alltså, alltså jag verkligen känner hela kroppen. Alltså det här. Åh, fy fan vidrigt va. Men det är så sjukt. Jag skulle ta bort sån här klisterlapp från IKEA. Och så höll jag på att skrapa på min så här någon grej. Och så bara kände jag liksom hur det bara... En korsensgrej typ eller? Jag kommer inte ihåg vad det var nu jag skulle ta bort det ifrån. För jag köpte ju en massa olika saker. Men det var bara, det går inte, den får sitta kvar. För att jag kan inte skrapa med min nagel. Alltså det var så uckligt. Men jag bara kom på en sak nu. Det här tixet jag har med mina fingrar. Mm. Ni som lyssnar på podden hörde ju, kan ju inte se vad det var. Jag sa ju bara att jag gör så här. Och det jag gör då är bara att jag höll på och så spretar med fingrarna. Så att jag typ stretchar mina fingrar. Jag kan inte liksom, eller hur skulle du förklara det här? Ja. Det är som att jag bara sträcker ut dem. Och så här, ett finger i taget. Ett finger i taget och så sträcker jag ut det och så... Alltså som att jag bara rörde. Alltså så mycket man kan röra. Ja, det ser lite ut som... Jag spretar bara med fingrarna. Ja. Men med ett i taget. Ja, jag kan inte förklara. Men om ni ser på YouTube så ser ni ju. Men ja, bara. Så ja, men det är ju så sjukt att man kan, att det kan vilka sådana reaktioner i kroppen av vissa sådana grejer. Ja, verkligen. Jag kände verkligen bara när jag tänkte på det hur jag blev så här. Oh, fy, vad vidrigt. Ja. Fy fan. Ja. Ja, usch. Förra veckan så var jag på snaps på en AV med tre tjejkompisar. Just det. Då så tänkte vi att vi skulle beställa in varsitt glas vin. Mm. Och så här är det ju att självklart så måste man ju lägga när man ska sälja alkohol till någon. Alltså så här, och det har ju full respekt och så för. Men vi kommer då dit efter en lång arbetsdag, de ber om lägg och det är en av oss tjejer som inte har sitt lägg. Med sig. Och då började vi fundera på hur ska vi göra? Vi sa det till honom för att alltså, så här, snälla, hon är ju snart 30 så att varför ska alltså, så här, ingen av oss är mindre. Alltså vi ser inte ut att vara under 18. Nej. Och hon var ju den äldsta av oss. I vilket fall så började vi fundera på då hur vi ska lyckas få ett glas alkohol till henne. Alltså så här, utan att tänka på att det vore fel på något sätt. Mm. Så jag bara så här, ja men jag kan ju gå och köpa ett glas vin till dig. Vi går och sätter och så kan jag köpa ett glas vin till dig sen. Mm.
Och då så säger ju mina kompisar att ja, fast det funkar ju inte, för att de kommer ju se att du ställer det här glaset med vin framför henne och att hon dricker, och då kanske vi blir utslängda. Och jag bara, ja, det är ju i och för sig sant, det kan jag ju inte göra. Mm. Och så sitter man där och alla har haft liksom, eller hon särskilt, har haft en lång arbetsdag, hade liksom sett fram emot ett glas vin. Gud, vilket ilandsproblem, men du förstår vad jag menar. Och hon kan inte dricka ett glas vin. Och jag sitter då och tänker att så här, ja, men hon kan smaka av mitt glas då. Men då märker jag att mannen, eller killen, alltså jag tror inte han var mycket äldre än mig. Han står och ögar mot vårt bord. Han verkligen kollar, alltså jag vet inte hur många gånger jag får ögonkontakt med honom. Och då blir jag så här, okej, tycker han att någon av oss ser bra ut? Eller håller han koll på att vi inte, alltså så, sträcker över vinglaset och att hon får ta en klunk? Så jag fick ju verkligen en känsla av att så här, han håller på att kolla så att vi inte gör något fel här. Ja. Och så här, missförstå mig rätt, självklart. Har man inte lägga, då kanske man får stå sitt kast och ska inte ha alkohol. Men vi sitter ju där och vet att herregud, det var ju 20 år sedan hon var... Nej, det är inte 20 år sedan hon var 18. Men alltså, det var ju så många år sedan. Ja. Så att, ja, det blev en ganska sorglig historia. Så vi hon hade, fick ingen Nej, alkohol. Hon fick ingen. Och nej. Hon kunde typ inte smaka. Jag var nästan så här, ska jag ge henne glaset under bordet? Till ett annat ställe? Eller? Ja, jag sa det faktiskt. Så här, ja, men vi dricker upp de här glasen och sen så går vi till ett annat ställe. Ja. Men då, det blev vi gjorde inte så, helt enkelt. Och det var ju liksom vardag, så vi skulle ju upp och jobba dagen efter. Liksom så, där. Så jag tyckte bara att det var tråkigt. Ja. Och sen just den här känslan om att han verkligen hade koll på oss. Och det känns så märkligt när man är så långt över 18 att ha det på sig. Verkligen. Men sen förstår jag också att så här, ja, men de kan inte... Nej, men han måste ju ändå faktiskt förstått. Jag förstår att han inte kan sälja då om han inte får se lägg. För att det kanske finns övervakningskameror och hans chef och sånt där. Men att stå och, om han nu gjorde det här, att stå och övervaka er så. När han ser att hon mycket väl är närmare 30. Och så... Och stå och övervaka, det blir jättekonstigt. För jag förstår att han måste göra sitt jobb bara och han får inte sälja alkohol. Men sen kan man väl bara blunda för det. Alltså typ att han, han kan ju då låtsas som att han verkligen inte har någon aning om vad ni gör med era glas. Att, alltså att hon kan få dricka av eran. Det rör väl inte honom sen. För då har ju han fortfarande skött sitt jobb. Ja, precis. Så väldigt oskön kille i så fall tycker jag om han stod och övervakade er. Ja, det blev, alltså, det blev bara så här en konstig känsla. Och min kompis också som det gällde, hon jobbar ju som polis. Så att så här, alltså, vi alla har ju full förståelse för det. Men vi började liksom kolla runt i hennes väska efter hennes, liksom, tog upp hennes polislegitimation för att se om hennes personnummer står på det. Men alltså, det, vi kunde inte hitta hennes personnummer någonstans. Men det kändes också så här, varför skulle en polis komma och... Alltså så här, göra något olag, alltså mot lagen om hon var minderårig. Ja, jag vet inte. Men, ja, det, får man ens vara polis som minderårig? Nej, det får man inte. Så att, nej, så att det var lite så där. Jag förstår att man inte kan se mellan fingrarna. Alltså, det är ju deras policies, men oavsett. Sen så beställde jag i alla fall in en hamburgare för jag hade inte ätit. Och jag får absolut den alltså, typ äckligaste hamburgaren jag någonsin har ätit. Och det tänker jag säga nu. För att alltså, det var knappt någon sås på den. Okay. Alltså den var jättedålig. Jag vet inte hur det gör ut. Men men det är bra. Häng ut dem. Ja, jag hänger ut er nu. Era hamburgare. Mer sås på början. Bra. Ja, det fanns nu snart. Jag fick ta ketchup. Hur gott är det? Åh, usch. Till halloumi började. Nej, fy. Nej, det var inte bra. Bu. Vi båda har ju varit på spa. Var det förra veckan? Nej, i helgen. I helgen. Ja, men för det är förra veckan. Släpps. Ja, det är ju förra veckan. Ja. Vad dum jag. Hallå, godnatt i mössan. Vi hade lite olika typer av vistelser kan man ju säga. Jaha. Vill du börja berätta om din? Du kan berätta om hela din helg. Jo, då, okej, om jag ska berätta om hela min helg så var jag på AIK Hockey i fredags. Mm. Säsongspremiär. Det var inte skitkul för det gick ju inte så bra. Nej, jag gillar inte sånt. Nej. Sen på lördagen där så lagade jag och min sambo mat och så satt vi och pysslade faktiskt. För att när vi var på Rådhus så överraskade han mig med en sån här panoramakamera som skriver ut bilder direkt. Och de här bilderna har vi sparat och sagt att vi ska, eller han sa det, att så här, vi kan väl sätta in de här i en bok när vi kommer hem. Men vi har inte gjort det. Men då överraskade han mig i lördags med en sån här bok och sedan fixat pennor och sånt. Och så
här grejer som man kan klistra in de här bilderna utan att limma på dem eller förstöra bilderna, oh, förstår du? Gud. Så de går bara att ta bort. Så här. Oh. Jättesmart i alla fall, tyckte jag att det var. Oh. Så att vi satt och pysslade i den här boken och satte in så här, minnen som hör till resan, för att det hände ju en del grejer där ändå. Det har vi inte pratat om i podden för att det var så länge sedan nu. Men, ja, så vi klistrade in så här, minnen och så här, en taxilapp som var vår räddare i nöden och skrev och ritade lite och satte in de här bilderna och gjorde det som en liten scrapbook. Gud, vilken rolig idé. Ja, jättemysigt. Så att, ja, det är verkligen av sådana här anledningar som jag är så kär i honom. För att han visar sin uppskattning och gör sådana här romantiska, kärleksfulla grejer med mig. Mm. Alltså, det känns som att det vanliga är att kanske en tjej kommer på en sån här idé. Ja. Eller så här, kan man säga så? Ja. Att en tjej kommer på en sån här idé. Ja, jag menar inte att det är tjejigt, men jag menar bara att en man kan komma på den här idén och vilja göra det, tycker jag är väldigt attraktivt. För att ja, han är väldigt trygg och kärleksfull och stabil och snäll mot mig. Jag uppskattade det jättemycket. Och sen så hade han även bokat in spa till oss på söndagen. Så att vi var på dagsspa, vilket vi har ju varit på det innan, men inte på det här sättet. För tidigare har det inte varit så här, typ så här, varit en pool, en bastu, typ så här. Men det här spat var ändå, alltså, jag tyckte att det var precis allt jag ville ha för ett dagsspa. Så det var jättemysigt, verkligen. Så vi var där 3 timmar då. Och jag tyckte också att den tiden var faktiskt ganska perfekt. Och ja, mös bara. Så att jag har haft en väldigt mysig helg där vi bara har rått om varandra. Typ. Jättemysigt ju. Du var också på spa. Ja, precis. Jag vill höra mer om det. Ja, vi hade ju lite en där. Dels absolut jättemysigt. Jag och Johannes övernattade då på Yasuragi och var på spat där och sånt. Men vi hade en liten baktanke med det här. Och det är ju då att vi har gjort lite OF-content då på rummet där på Yasuragi med våran vän Julia Markham. Det här har ju fått lite reaktioner, så att säga. Får jag ställa en fråga? Ja. Du och Julia var ju på ett hotell och gjorde OnlyFans-content en gång. Ja, 2 gånger. 2 gånger. Och det gick inte skitbra, för ni, de hotade väl med att stämma er och grejer? Eller vad det var? Ja, det gjorde de inte riktigt. Men de bad ju oss ta bort allt vi lagt ut. Typ, att de inte ville associeras med oss. Ja, men då hotar de inte er med någonting. Jag har för mig att ni bara så här, hamnar i någon mejlkonversation om eller anmäla eller något sånt där. Jag tror inte att de sa det. De ville bara att vi skulle ta ner grejerna. Och då sa jag att vi behöver inte göra det. Men att de typ sa att de tyckte liksom att de hade rätt till att säga till oss att vi skulle ta ner det för att man ser deras logga. Men det var ju det att man gjorde inte ens det. De enda gången man såg att vi var där var när vi gick in genom deras port på hotellet. Då stod det hotelldiplomat liksom. Men annars så att de slutade ju svara sen. Bara för att när jag skrev att jag fick hjälp med att skriva ett väldigt bra meddelande då till dem om lite lagar och sånt där, så att de bara slutade svara sen. Men i alla fall så det gick ju bra, och sen bokade vi ett annat hotell, jag och Julia. Och då lägger jag ju ut det första jag gör när jag kommer dit, bara content dags typ, och så taggar jag Julia och hotellet, alltså lägger in alltså plats då, så att när jag sen skulle gå ner för att typ beställa upp en flaska typ champagne eller någonting, då säger hon i receptionen till oss att de har fått massor flera då som har ringt in till hotellet och sagt att ifrågasatt vad de tycker om att jag och Julia är där och gör porr typ. Och så sa de det att ingenting sånt får filmas där uppe. Men då sa jag också det, bara vadå? Det kan ju inte ni alltså bestämma. För att folk har ju sex på hotell hela tiden och filmar och grejer. Förstår du? Det är hur många jag har varit på, hur många hotell som helst med massa ex där vi har filmat, alltså porrfilmer som vi inte har släppt liksom. Så att, och så länge man inte ser deras logga eller någonting, eller att vi ens, alltså, så det spelar ingen roll. Så jag sa det liksom bara att men det kommer vi göra. Men då sa ju hon att vi absolut inte fick det. Så då sa jag okej då, vi gör inte det då. Sen gjorde vi det ändå. Men i alla fall nu då på Yasuragi, då var det också typ så här folk som skrev att oj då, ska ni verkligen säga att ni gör content där? Så att inte ni blir bannade därifrån också. Men de har inte sagt någonting eller hört av sig så i alla fall. Så att det är skönt, men jag tycker inte att det är något fel att göra det. Det är ju bara dessa dumma hotellen som, de är lite elakta de tycker jag. Att de så här, inte vill associera sig med oss. Alltså så här. Ja. Oh. Så att det vi gjorde lite oförkontor då. Lite ett smakprov på vad som kommer komma ännu mer av snart. För vi kommer köra fler kollaps med Julia. Men nu lägger jag ut lite grejer på alla våra
OFs. Så lite reklam här ifall ni är sugna på att gå in och kolla. Mm. Så det var faktiskt väldigt trevligt. Så vi var ju då på spa och så var vi på middag. Och sen åkte Julia hem då och jag och Johannes såg kvar. Och sen på lördagen åkte vi hem till mig och bara hade myskväll här hos mig. Och även på söndagen bara var vi väl hemma och mös typ. Gjorde inte så mycket. Hur var spa-upplevelsen då? Det var väl ändå, alltså det var väldigt trevligt. Någonting som jag tänkte på när du och jag pratade var ju att det var varmt där inne. Mm. Att hela tiden man frös aldrig eller någonting sånt där. Mm, det är bra. Men jag är inte så, jag brukar inte gå på spa och så att jag har inte så jättemycket att typ jämföra med. Nej. Men jag tyckte väl att alltså, såhär, det var bra, det var ju trevligt och liksom så. Men jag har en till fråga för att när ni eller när du berättade för mig att ni skulle göra content där på Yasuragi. Då tänkte ju jag att, och det kanske är en dum tanke, för jag vet inte hur det skulle gå till att göra i spat. Nej, just det, precis. Alltså typ, men jag hade ändå tänkt att ni kanske skulle ta någon bild i spat. Men sen la ju du ut en bild i en baddräkt och jag var såhär, det här är inte du. Alltså det här är inte din baddräkt. Så jag började zooma in och bara, undrar om det där är deras logga. Och sen sökte jag på Yasuragi, kollade och bara, aha, de behövde låna badkläder. Exakt, man fick inte ha sitt egna men då. Men var tanken att ni skulle... Nej, skulle inte göra någonting i spat. Nej. Det är offentligt bland folk. Ja, för liksom. Det var där jag tänkte att nu är ni ju lite wildcard här. Åh nej, så galna är vi faktiskt inte. Så att vi tänkte ju bara göra det på rummen för att rummen är ju liksom fina, nice typ. Och sen bara för att man ska ha kunna gå på spa efteråt också. Så det är ju nice. Kombinera... nytta med nöje, eller vad säger man? Ja. När ni både kan jobba och... Ja. Precis. Vi har ju återigen nu då ett problem den här veckan. Yes. Yes. Tack för det. Och fortsätt skicka in problem till oss. Ja. Det uppskattas. Vi har en tjej som skriver så här. Hej fina ni. Ni får gärna svara på detta i podden. Jag har gjort något dumt och vet inte hur jag ska ta mig ur denna situationen. Jag har haft misstankar ett litet tag nu att min kille träffar någon annan. Han har betett sig lite konstigt. Till exempel så bor vi inte tillsammans. Men vi brukar alltid snappa bilder till varandra när vi inte är med varandra. Men han har ibland börjat skicka svarta bilder och svarar mer sällan. Har tagit upp det med honom. Men hans förklaring är bara att han svarar lite segare när han är trött. Men jag har haft otrogna pojkvänner innan och vägrar bli lurad igen. Så att jag sydde in en AirTag i hans jacka och nu kan jag se att han sover borta ibland. Och vad jag vet så har han inga vänner i det området. Plus, i så fall hade han ju inte behövt ljuga. Så jag är 100% säker på att han är otrogen men vet inte hur jag ska ta upp det med honom på grund av sättet jag fått reda på det. Vad ska jag göra? Alltså jävlar, vilken... Alltså jag hade aldrig kommit på den idén. Sy in en AirTag. Men det är ju genialt. Ja, det alltså är verkligen. Så får man inte göra. Man får inte göra det. Men jag kände, alltså jag vill typ ge henne lite applåder nästan. Mm. Alltså, så här, man ska väl inte uppmuntra sånt. Men fortfarande så, jag bara tyckte det var helt så här, väldigt intressant grej att göra. Typ. Ja, jag kommer bara på ett sätt att lösa den här situationen. Aha. Okay. Som jag hade löst den på. Mm. Och det är? Jo, att om hon eller du nu är säker på att han sover hos en tjej. Mm. Alltså det gör han ju. Mm. Jag tror det. Ja, jag tror att du har rätt om han skickar svarta bilder. Inte säger att han sover borta. Ah. Kan han stå för vem han sover hos så säger han vem han sover hos. Ja men exakt. Liksom. Så att jag tycker inte att du behöver göra så mycket mer än att lämna honom. Nej. Alltså jag tycker inte att du behöver ta upp det. Nej. Jag tycker att det här är en kille som inte förtjänar dig. Och att han... ja, alltså det är inte ens värt att gå in i diskussionen utan nej, bara liksom, du behöver liksom inte ens erkänna hur du har fått reda på det utan du kan säga att det här känns inte bra, jag väljer att lämna nu. Ja, det kanske egentligen räcker med det här att han beter sig då skumt. Alltså, så här, men jag då. Tycker inte ens att man behöver ha en anledning för att lämna. Eller så här, nej, man kanske förtjänar inte. En anledning men det kan ju verkligen vara att så här, jag har mina misstankar. Och jag vill inte bli lurad igen. Ja, och jag mår inte bra i att ha mina misstankar. Så att man kan ju skylla på sig själv egentligen lite också. Så här, bara att jag mår inte bra i att jag har misstankar mot dig. Och, och jag litar inte på dig typ. Jag tror att för hon kanske tänker här nu att så här, hon vill ta upp det här med honom. Och sen så kommer han bättra sig. Och så kommer de ha en bra relation. Mm. Men jag är ledsen att säga det, men nej. Nej, alltså, det tror inte jag heller.
är någon otrogen, jag tycker inte att man, alltså han förtjänar inte dig. Nej, men det är min tanke också. Såklart att hon ska lämna honom. Det är ju självklart. Men jag känner ju bara typ när jag har haft killar och sånt här. Jag har ju haft gjort liknande saker. Typ så att jag vet att jag har kommit på dem på ett otrogna. Mm. Och så ska man typ komma på dem på bar gärning så att jag ska kunna lämna utan att det blir så här konstigt. Att, så här, ja, lite så. Så jag förstår att hon vill ta upp detta med honom. Typ så här, kolla här vad du har gjort. Alltså att man vill ändå så här, vad säger man? Konfrontera, exakt. Men det är lite svårt att få till att göra det. Fan vad svårt, jag önskar bara att jag hade verkligen velat konfrontera honom. Alltså. Det är det. Men du har rätt i det, man behöver inte det, bara lämna honom. Och sen låt den här airtaggen ligga kvar i jackan så kanske han hittar den till slut så kan han förstå själv varför du lämnar honom. Ja, precis. Men ja, alltså, jag blir så jävla arg också på killar eller otrogna. Jävlar. Ja, alltså det är ju inte en rolig situation. Och så här, vi förstår också att det är ju inte lätt att lämna. Nej, men, nej det är jag om någon vet det. Ja, vi har ju släppt avsnitt om det på Void. Ja, precis. Till mitt ex. Ja. Det tog ju ett bra tag ändå innan jag lämnade honom. Ja, så vi har full förståelse för att det kan vara svårt. Mm. Men jag skulle trots det säga att... jag har bara så svårt, man har hört så mycket om otrogna killar, så jag har så svårt att se att folk förbättras. Och sen, det handlar ju inte bara om att han ska sluta vara otrogen, det handlar ju om att du ska lära dig att lita på den här personen. Och att ni ska kunna ha en sund relation, för att otroheter och tillitsproblem kan ju verkligen skapa problem i en relation, även om killen har varit otrogen, alltså att han inte är otrogen längre, så kan du ju fortfarande skapa andra problem emellan er i er relation liksom. Ja. Så jag tycker inte att det är någonting att bygga på. Nej, det tycker jag inte heller. Jag tror det är bättre i så fall att ta en paus och bara säga nej, men jag vill inte längre, och jag har mina misstankar och det känns inte bra. Mm. Och sen så ses ni igen, så håll ett extra öga så kanske det går då. Han kanske blir bättre om något år. Alltså, ja, vem vet. Det är en hård sanning, men så hade nog jag. Ja, jag hade också verkligen bara lämnat honom så. Det är bara någonting som hade velat konfrontera honom. Men det behövs ju verkligen inte egentligen. Om det inte finns något bra sätt. Antingen får du ju erkänna då att du har lagt en airtag där. Men det kan ju... Alltså då blir... Alltså jag vet inte hur han... Vad hans reaktion på det blir. Riktigt. Nej. Så att, men jag vet inte, jag hade typ säkert kanske faktiskt erkänt det. Ja. Fast jag vet inte. Alltså jag har ju haft killar som hade liksom, eller mitt ex som satt upp kameror och typ såna grejer. Så att jag hade nog aldrig någonsin gjort så som nu hon gjorde här, kanske. Men det är för att jag själv är väldigt, väldigt hård med det här att man ska ha sitt privata, alltså sitt egna, säger man, sitt integritet. Ja, man ska inte kliva över den andras alltså man har en som en bubbla runt sig och där man får inte kliva in där det finns ändå vissa gränser liksom. Så. Men i alla fall lämna, och nu gissar jag att ni kanske inte har varit tillsammans jättelänge eftersom att ni inte, eller jag vet inte, men ni bor inte tillsammans. Det kan du vara väldigt väldigt tacksam för att ni inte gör. Det är också en process att flytta ifrån. Ja, men precis. Nej, men så att vi kommer väl fram till en gemensam sak, och det är att lämna honom. Det behövs inte någonting mer än så. Nej, det gör ju faktiskt inte det. Vi hoppas att det går bra och att du hittar en bättre kille. Du förtjänar så mycket bättre. Verkligen. Ja, men där har vi avsnittet då för veckan. Ja, vi hoppas att ni har tyckt om det här avsnittet och att ni vill lyssna på oss nästa vecka också. Ja, det hoppas vi verkligen. Ja. Alltid jättetrevligt att sitta här och få prata med er. Ja, verkligen. Mm. Det är jättemysigt. Och vi läser vad ni skriver också. Ja. Alla era problem. Ja, så precis. Och alla era fina meddelanden och kommentarer. Vi uppskattas så otroligt mycket. Ja, verkligen. Vi försöker svara på så många vi bara hinner med. Så med det sagt då, så tackar vi för oss. Ja, ni får ta hand om er. Ha det så bra. Så vi hörs nästa vecka. Hej. Puss och kram. Hej då.